jag heter Felicia Grimmenhag och jag är pararyttare. Och som ni ser så sitter jag i rullstol. Och när man sitter i rullstol och rider så krävs det ibland kanske att man har lite anpassningar på sin sadel. Så idag tänkte jag visa hur min sadel ser ut och vad för anpassningar man kan göra på en sadel. Som ni ser så är den ganska speciell gentemot en vanlig sadel. Och jag skulle nog säga att en av de absolut viktigaste anpassningarna på min sadel är mina kardborreband, som gör att jag kan sitta lite mer stilla i sadeln och sitta, jag skulle inte säga fast, fast det är ändå lite fast i sadeln, så att jag inte håller på och studsar ur. Jag har tagit bara vanliga band och sytt på kardborre. Och när man tävlar internationellt så får man bara ha 6x3 cm i kardborre. Och det är viktigt för att man inte ska, ja men till exempel att man inte kan trilla av, att man fastnar i sadeln om det skulle hända någonting, om hästen skulle bli rädd eller gå omkull och så vidare. Så är det superviktigt att man kan komma loss. Och det vi också har gjort är att vi helt enkelt bara har virat de här banden runt sadeln. Så om du känner så här att jag har ett svagt ben eller jag har dålig balans i det här benet och så vidare, så kan du egentligen bara ta ett band och sy på kardborre och sätta fast och testa på din sadel. Så att det behöver inte vara mycket mer avancerat än så. Så det är mitt absolut bästa tips om du vill testa få lite mer stabilitet i sadeln. Utöver kardborren så har jag också, som ni ser, stöd som går runt mina stumpar, som är helt gjutna efter mina ben. Som gör att jag kan ta lite stöd åt sidorna framåt och bakåt och så vidare, vilket skapar ytterligare stabilitet för mig. Många vanliga ryttare har ju även stöd på framsidan, kanske inte då så här mycket, men till exempel så kan man även sätta lite stöd på baksidan av benet om man känner att det skulle behövas. Och här har jag ett handtag som är 10x30 cm högt. Det är ett fast handtag och jag tycker det är väldigt skönt att ha ett handtag, till exempel om jag behöver lite hjälp med balansen, till exempel när jag gör en volt, eller till exempel om min häst hoppar till, så kan jag ta tag i den här och känna att jag kommer tillbaka i sadeln ordentligt. Så det är väldigt skönt att ha ett handtag. Och om man är lite osäker på vilka typer av anpassningar man kan göra på en sadel och kanske vill tävla, så kan man alltid höra av sig till Ridsportförbundet, för de har koll på vad du kan göra. Men det här är i alla fall lite anpassningar som man kan göra på en sadel för att skapa lite mer trygghet och stabilitet på hästryggen. Säg hej till kameran. Hello.